Det blev ju egentligen, man hade ju Vellinge från början. Vellinge brottarklubb. Men jag vet inte vad som hände där mellan det blev nedlagt. Men så flyttade de till Hököping och han var rättare på Sockerbruksgården, Borglin. Men jag kan inte komma på förnamnet på honom. Och så var han som hade Rosenhyddan, Bengtsson, eller något sånt. Vilket år var detta då? Jag för mig det var 1936. Jag är lite osäker på årtal, men det var där omkring i alla fall. Och sen har det ju funnit på. Vi har fått fram många bra brottare. Det var Ville Lundgren och Börje Pettersson och Kjell Nilsson. Och det var många som blev rätt så duktiga. Men alltså byggdes den här brottarholken så att jag skulle komma fram till det. Brottarklubben, där den startade i Folkets hus från början. Men så då strax efter kriget, för det var 46 eller 47, så köpte man en barack ifrån, jag för mig det var från Revingehed. Så jag är lite osäker på det, så de byggde, så de satte ihop den allihopa själv. Ja. Och där gjorde de bastu och allting. Och han trädgårdsmästare Andersson som bodde snett emot, han gick alltid in och eldade när vi skulle ha träning och sånt. Just det. Ja. Så han fixade allting med, så man kunde komma till värme och sitta och basta och sånt. Och gå ner i vikt och sånt till en match och sånt, så satt de och basta och gav med lite kilo genom svettas av det. Och sen hade vi ju många original också. Sixten Levin till exempel, det känner väl de flesta till. Det går många historier om honom alltså. Och en historia som jag speciellt kommer ihåg, det var att de hade varit i Simrishamn och det var ju inte bilar och sånt utan man tog tåget och sen hade de ju varit på Hotell Svea där och han hade blivit bra börat just som vanligt. Och när han kom dit där till stationen och så kunde ta, nej, det blir ingenting med han får ingen, ja men då kan inte vi åka här. Nej, han kommer definitivt med mig. Ja men då måste vi ju stanna hos. Nej, sa Sixten, åk nej, jag lovar att stå på centralen när ni kommer dit. Det här var i december månad en gång alltså. Ja men hur fan ska du kunna göra det? Alltså det är inga bilar och något sånt. Ja, jag ska stå och ta emot där, sa Sixten. Och någon kom in till centralen, den första som mötte dem var Sixten. Hur fan har du kommit dit här, sa han. Det är inga problem, där är buffertar på tåget. Han har suttit bak till i bufferten där. Från Simrishamn mitt i vintern alltså. Ja. Va? Ja, det var kallt. Ja, men på Sixten var det inte kallt. Han var ju väldigt omtyckt också. Han var ju plåtslagare och låg tak och sådant. Och då de började bygga där ute på Bellevue så de stora direktörerna och sånt. Det skulle vara Sixten som skulle lägga det för han visste hur det skulle vara. Så han var väldigt känd även på det hållet alltså. Ja, det är många historier som man skulle kunna ta men jag kommer inte ihåg alla. Jag har inte uppskrivit till det. Han bodde i Eskilstorp alltså där mot Herrestorp till. Jag har till och med jobbat hos honom. Inte hos Sixten utan hos Kaj som förgyllare. Han gjorde ju en massa grejer till Urdepån som det hette förr i tiden. Förgyllde klockor med guld och sådant. Så det lärde man sig en hel del.